Idag är dagen här. Jag ska äntligen visa er hur sovrummet blev. Jag har ju verkligen hatat det här rummet och kände verkligen att jag behövde en stor förändring. Det var typ så kallt och typ sterilt och väldigt grått som jag inte tycker om mer. Så jag kände verkligen att jag behövde göra om här inne och få det lite mer mysigt så att man vill gå in här och gå och lägga sig. Och det här rummet har ju verkligen blivit mitt favoritrum nu. Och nu hatar jag resten av lägenheten. Men så kan det gå. Detta har tagit ganska lång tid. Det har tagit mer än en månad. Jag trodde verkligen inte att det här skulle ta så lång tid. För att det är bara ett rum och jag har inte gjort så himla mycket. Men eftersom det ska filmas och ha sig så blir det bara lite tid över ibland på helgerna och så här. Så nu är det egentligen klart och ni ska få se hela processen. Tanken nu är att jag ska tömma hela rummet och dammsuga och torka golvet här inne. Så att det är rent och snyggt innan vi börjar med allting annat. It's so easy to see that you're in love with me. Carve your name next to mine on that big oak tree. It's how you want it to be. You bring me things from the store. Put it at my front door. I've lost count of the times this have happened before. Not that I'm keeping score. Cause I do the same. Nu har jag fått in vår nya sängkabel. Den här är från Ikea, Brimnes. Har velat ha den här skitlänge. Just för att det är förvaring i den. Och att man kan ställa saker på den. Jag hoppas verkligen att den här är enkel att sätta ihop. Alltså är det någon mer än jag som inte fattar hur man ska öppna Ikea-förpackningarna? För att de sitter liksom ihopklistrade överallt. Det är ingen direkt öppning där man ska öppna den. Strawberry jam on some bread. And if you feel like doing anything today. Jag kan inte lyfta för jag är så svettig om handen. Alltså, du körde här på min fot! I'm supposed to do. I'm yours. You're mine. Här är mattan som jag köpte. Den här kommer från Rusta. Jag letade ganska länge efter en beige, ganska neutral matta som liksom inte skulle synas så mycket. Så det var den här jag lyckades hitta. Ni har säkert sett den innan. Alla har den här mattan. Där är ett ställe på gavlen där färgen har gått av. Jag känner att det är mest en återkommande sak när man köper Ikea-möbler. De går typ sönder när man sätter ihop dem. Det är så dålig kvalitet. Men alltså det finns ju typ inga andra alternativ när det kommer till möbler som man kan köpa. Som liksom är snygga och ändå är rimligt pris. Så man måste ju köpa saker på Ikea. Men jag ska fixa det med en penna. Jag tror det kommer, alltså man kommer nog inte säga det. Här har det gått av en bit. Åh nej, försök nummer två. Denna penna sög. Försök nummer tre med en annan penna. Så, nu syns det inte. Nu var det dags att bygga ihop mitt nya sminkbord. Och jag har ju länge velat ha ett bord som var mindre för det jag hade innan. Det var alldeles för stort för detta sovrummet. Dessutom var det väldigt gammalt och slitet. Så jag kände att jag behövde uppdatera med ett nytt. Kolla så perfekt det blev. Alltså jag har ju länge velat ha ett bord som jag kan ställa liksom in till väggen. För att elementet har ju varit i vägen. Och nu äntligen så
så kan bordet stå närmare väggen. Även det här bordet är mycket, det är inte lika djupt. Så har jag liksom mer plats att gå förbi och så. Jag är skitnöjd. Äntligen så var det dags att ta ner tavelramarna och byta till nya motiv. Det här är ett samarbete med Decennium. Nej, det är det inte. Jag har faktiskt köpt alla dessa själv. Jag tycker om att byta ut mina motiv i tavelramarna lite då och då. Det piffar upp rummet lite. Just nu så håller jag bara på att så här försöka tänka hur jag ska ha tavlorna. För att jag vill inte ha dem uppe på väggen som jag hade dem innan. Först hade jag tänkt att alla skulle stå, men jag tyckte inte om det. Jag vet inte riktigt. Och så har jag satt ut lite andra dekorationer bara för att se hur det ser ut. Jag har ju inte hittat alla saker som jag vill ha än. Så lite mer jag ska köpa och sånt här. Men bara för att kolla lite hur det kanske ska se ut. Så jag vet inte. Jag tror att jag gillar detta som jag har nu. Så här. Och sen lite ljus i dem. Och en växt där. Och jag tror det kanske hade varit fint. Den här stora vita spegeln flyttade jag in från hallen för jag tänkte att den skulle passa lite bättre här inne i sovrummet. Jag har ju tänkt börja läsa på kvällarna. Så jag vill ha en liten läslampa här på sidan. Jag vet inte helt hur jag ska sätta den. Kanske så här. Så att jag kan ligga här och läsa en liten bok. Jag passade även på att sätta ihop den här hyllan den här dagen för att jag skulle få hjälp att få upp den på väggen senare. Dags för att ta bort den här döda växten och byta ut den mot en som faktiskt lever. Den här tavlan hittade jag på second hand och jag gillade motivet men inte ramen så jag spraymålade den svart. Jag passade även på att spraymåla de här ljusstakarna så att de skulle passa in lite bättre på rummet. Nu har jag fått hem någonting som jag är jättetaggad på som jag beställde för ett tag sedan. Tanken var att jag skulle ha sängkappan som jag hade innan. Jag trodde att den skulle passa in. Men jag insåg ju det att den var alldeles så grå jämfört med den beige. Och sen egentligen så har den varit för kort för vår säng hela tiden. Den är 45 cm och sängen är 60 cm ner till golvet. Så då tänkte jag, då är det lika bra att byta ut den och köpa en som faktiskt är tillräckligt lång. Och så köpte jag en vit. Jag har tvättat den, så låt oss prova. Alltså det ser typ ut som att den är för liten. Men den ska vara rätt mått. 1,80 säng har vi. Och den är 2 meter lång. Så jag vet fan. Alltså jag mätte den precis, den är inte 60 cm. Den är 55. Så det är lite konstigt. Ja. Köp inte detta, denna sängkappan från Jotex. Den var jättekonstig. Måttet stämmer inte. Och den är typ för liten. Men skitsamma, jag pallar inte, jag har öppnat förpackningen. Jag orkar inte skicka tillbaka grejer, så det får bli bra så här. Men bara som ni vet så stämmer inte måtten. Jag har även köpt lite andra roliga grejer till sängen. Jag kände att vi behövde någonting nytt och fräscht. Jag försöker att typ ha så här sängkläder helt vitt.
Samma sak med handdukar och sånt här, så att det är lättare att tvätta allting tillsammans. Det är mycket praktiskare än att ha 15 000 olika färger på allting som liksom ska tvättas i samma gradantal. Jag köpte ett set med lakan till täcket och till kudde. Set från Ikea i bomull, sköna och mjuka och ja, vita. Sen så har jag även passat på att köpa nya kuddar. Så två stycken. Två nya kuddar och så ska vi slänga de andra två som vi har. För alltså de är så slitna. Ni ska få se. Den här kudden har jag haft i typ 8 år. Alltså ni ser, det är liksom ingenting. Det är ingen kudde kvar av den. Så, och vi har två sådana som liksom är helt förstörda. Som jag har haft i så många år. Så de slänger vi. Och så får det bli två nya. Jag är så taggad på att bädda sängen med helt nya kuddar. Fräscha vita sängkläder. So nice. Been longing for a friend. Deep down in my heart. I won't lie to you again. Hur mysigt. So nice. Förutom då att den var för kort. Men så, alltså det ser så inbjudande ut med en helt vit säng. Vi ska fixa lite här på sidorna för att nu har det ändå gått någon vecka och vi har hunnit stöka ner här. Jag har letat efter kojar överallt. Jag letar på Ikea, jag har letat online överallt efter kojar som skulle kunna passa i måttet i gavlen. Men det är typ inga kojar som har det måttet. Men sen så hittade jag på Jysk så jag köpte två stycken. En sån här och den här var också skitbra för att det var med lock. Jag trodde inte att jag skulle lyckas hitta några lådor med lock. Men alltså jag hade både turen att hitta någon som passar och har lock. Så kan man gömma allt skit som inte man vill ska synas. Jag har såna här sovmaskor som jag tänker att jag ska ha här i. Och sen så har jag såna här handskar man kan ha på sig efter man smörjt in händerna. En fotkräm. Ännu en fotkräm. Fotkräm och handkräm. Jag försöker alltid smörja in både händer och fötter. Varenda kväll innan jag går och lägger mig. För att jag förstör fötterna och händerna på jobbet. Så jag måste ta hand om dem. Sen var det inte mycket mer som jag tänkte lägga i. Så vi stänger igen här. Alltså jag är så glad att dessa kojan ändå var snygga. För alltså det finns så mycket fula kojar. Alltså jag blir så himla nöjd. Jag är så glad att jag hittade de kojarna. Alltså. Så himla snygga. Den krukan där som det ligger ett block på. Har jag köpt en sån här elefantöra som jag tänkte att jag skulle ha där i. Jag har även bestämt mig för att jag vill att det ska se ut så här. Jag vill ha tavlorna så här. Jag vill ha de här grejerna som jag har här på det här sättet. Så jag tänker att det här ljuset, vi öppnar det och tar ut det. Detta kommer från lager 157. Jag vill ju ha ljus i mina ljusstakar som jag har där. Så jag har hittat svarta ljus. Tyckte det var lite kul. Jag har ju en del svarta detaljer också, ramarna på tavlorna och lite i motiven och sånt. Så tänker jag att det svarta kommer igen i stearinljusen då. Kolla. Så snyggt. Den är inte så fin, luftfuktaren. Men ja. Att hitta mörkläggningsgardiner har varit ett helvete. Det finns typ inga snygga. Och ingen som passar till vår gardinstång. Och inga i rimligt pris. Så jag köpte den här ena från Hemtex. Och blev jättebesviken. Denna gardinen var verkligen jätteful. Och den är grå och inte vit. Som det stod att den skulle vara. Men nu har jag ju öppnat den så jag kommer troligtvis inte kunna lämna tillbaka den. Så nu får vi ha denna gardinen. Idag ska vi småpiffa lite på hyllan som jag har satt upp. Eller jag. Som min fader hjälpte mig att sätta upp på väggen. Jag har en liten idé på hur jag vill ha det. Så vi får se om det blir bra. Så det första jag vill ha här, det är den här morgonrocken. Det är en
en sån här morgonrock i linne. Linnetyg. Jag köpte den på Jysk köpte jag den. Den vill jag ska hänga här. Alltså jag har letat efter en sån här morgonrock överallt. För de hade på H&M innan, men sen slutade de sälja dem. Och sen har jag inte kunnat hitta någonstans. Och sen var jag på Jysk för att jag skulle köpa de där korgarna. Och då såg jag denna, så då slog jag till. Sen har vi en drömfångare som jag tänkte att den kanske kunde hänga här. Men jag vet inte riktigt, för här är katter som tycker den är väldigt spännande. Eller hur? Ja, det är fjädrar. Är det spännande? Vad är uppe på hyllan? Sen har vi ju den här tavlan som jag har köpt på Erikshjälpen, som jag sprängmålade svart. Den tänkte jag skulle få stå här. Så. Jag har två doftljus som jag fått någon gång, men de är från H&M Home. Sen har jag en liten sån här bok som det har varit mat i någon gång. Jag tänker att jag ska sätta några torkade växter jag har här i. Så, tror ni inte det blir bra? Jag tror jag är nöjd med det. Jag tänkte att vi även ska fixa i fönstret här i sovrummet. Det jag har gjort redan, det är att hänga upp en sån här liten ljuslykta där. Alltså gardinen är så ful. Alltså den där är inte... Den där är inte ens vit. Den är grå. Här har vi då fönstret. Jag har en bok jag har köpt på second hand. Som jag tycker är fin liksom på sidan. Så jag tycker vi ska använda den. Sen har jag en kruka med en liten växt i. Elefantöra. Och krukan, den är från GKs. Men den här är egentligen vit. Men jag spraymålade den samma färg som jag gjorde med ljusstakarna. Sen har jag den här ljuslyktan. Och jag har satt i ett sånt här ljus som... alltså det är inget riktigt ljus, utan det är... ett elektriskt, men den så här flimrar som ett riktigt ljus. Så den får stå där. Sen så har jag en sån här jättefin ljusstake i så här gammalt mässing som jag också vill ha. Lamporna runt min sminkspegel tyckte jag inte passade in alls längre med det här kromade silveraktiga grejset. Så jag bestämde mig för att spraymåla dessa svarta. Idag så är jag hemma från jobbet för att jag är sjuk. Så jag är lite uttråkad, så jag tänkte att jag ska försöka fixa färdigt det sista som behövs fixat här inne i rummet. Och det är den här stolen. Den har jag köpt på Erikshjälpen. Först när jag köpte den så tänkte jag att jag skulle spraymåla den svart. Men sen så har den liksom stått här. För jag har inte riktigt varit helt säker på vad jag ville göra med den. Och jag bestämde mig för att jag vill låta den vara som den är. Så den får helt enkelt ha den här träfärgen, för att jag tycker den passar in ganska bra. Men jag vill byta tyget på själva dynan. Och jag har det här tyget, det här är ett överkast från Ikea som Sebbe hade i sin lägenhet. Vi har kvar den, och jag tänker att jag ska använda den här till att, vad heter det, klä om stolen. Men jag fick en idé. Jag har ju sagt det, jag tycker inte alls om gardinerna jag köpte. Det var inte alls den färgen jag trodde att de skulle vara. Alltså den är typ grå, och jag vill inte ha gråa gardiner. Så jag fick en idé att man kanske kan ta ett sånt här överkast och sy på det på gardinen. För då är det fortfarande mörkläggande, men den får en annan färg. Kanske, möjligt, jag vet inte. Men jag ska bara mäta och säga så att det är samma längd och så här. Så ska jag nog prova det. Men det får vara ett senare projekt, för jag har inte tid. Så det får vara, alltså det får vara en ful gardin så länge. Men senare så kanske jag ska göra, alltså vad gör Selma? Kolla här, hon gick in och la sig här inne. Hej lille misen. Hej. Åh, vad gullig. Hon är en liten boll. Men jag fick den i den nu när jag satt här bara. Kan man inte bara sy den på gardinen? Och så matchar gardinen stolen också. Det borde gå. Vi får se. Nå, söt. Har hon gjort det själv? Ja, hon hoppar in i den och la sig. Hon tycker de gillar den jättemycket.
Jag började med att ta loss storstynan och sen så använde jag en skruvmejsel och en tång för att ta bort alla gamla häftklammer. Jag la ut det nya tyget och sen ovanpå la jag det gamla och sen så klippte jag bara runt dem på ett ungefär så att jag fick ungefär samma form som på det gamla tyget. Jag tog bort det gamla tyget och sen så la jag dit stolsdynan igen. Jag använde en sån här häftpistol och häftade fast tyget. Nu är det dags för mig att ge er en roomtour av sovrummet så ni får se det färdiga resultatet. Okej, så här ser det ut när man kommer in i rummet. Vid en första anblick. Här är mina jättefina strumpor. Mot den här väggen så har vi ju de här fula garderoberna. Och sen så har jag min shorts här. Och här har jag liksom så här försökt gömma hårprodukter. Här är då fönstret och sminkbordet. Stolen som jag klädde om. Det nya sminkbordet passar in mycket bättre här när det är mycket mindre. Tar mindre plats. Jag blir nöjd med att lamporna är svarta. Även väldigt nöjd med att jag spraymålade den spegeln svart. Här i fönstret är jag också nöjd med hur det ser ut. Det som jag hatar är ju då gardinen. För att den är grå när den skulle vara krämvit. Men jag ska ju försöka fixa det sen när jag har tillgång till en symaskin. Här är då det som jag tycker blev bäst. Och det är här över sängen. Jag är så himla nöjd med den här sänggavlen. Den är verkligen jättesnygg och jag älskar att man kan ha saker på den. Och den smälter in fint i väggen. Och sen just det också med att man kan ha förvaring här i sidan. Så himla bra och smart. Och jag är jättenöjd med tavlorna här och med allt. Sen de nya sängkläderna. De vita, de är så fina. Det är mina favoriter. Det känns så fräscht att sova i helt vita sängkläder. Jag har satt in det där bordet. Har ingenting på det än. Kommer få ställa någonting på det senare. Men just nu så är det väldigt tungt där. Man vill ju verkligen krypa ner. Sen har jag ju spegeln där. Öppnar upp rummet lite. Den är mest där för att jag ska kunna ta Instagram-bilder, helt ärligt. Så har vi den här lilla hyllan. Jag är inte helt nöjd med det som hänger här. Den där morgonrocken tar katterna ner varenda dag. De vill inte att den ska hänga där. För de tycker om att sova på den. Jag skulle vilja ha typ någon stråhatt eller någonting som hängde där istället för fjädrarna. Det har även bitits av en bit från fjädrarna. Men annars är jag ganska nöjd med hur det blir här. Som jag sa så ska den här växten få flytta ut. Och jag ska sätta en guldpann där istället. Sen har vi ju då tvn. Mitt över sängen. Men allt som allt så är det här det nya sovrummet. Just det. Lampan är samma som vi hade innan. En kristallkrona. Tyckte den fortfarande passade in. Ni får jättegärna lämna en tumme upp om ni tycker om inredningsvideos och om ni vill se fler. Glöm inte att prenumerera på min kanal för att se fler inredningsvideos. Jag har ju lite planerat det här i året. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video. Hej då!